I UK Telecom Act så har de, beroende på storlek på leverantörer... så Är man en stor operatör med en, en omsättning över visst antal miljarder måste all utrustning från kinesiska leverantörer vara ute ur nätet senast 2025. Annars annat fall blir man av med sin operatörsstatus. Kan det hända i Europa och i Sverige? Möjligt. Jag vet inte. Och Hur har vi varit marknadsledande i Sverige, i Norden och i Centraleuropa tidigare åren och färre köper av dem idag än vad de gjorde för ett par år sedan.